Det hjälper inte, jag ser dig. Jag är dålig. Hej Melvin. Hur många slick jag har? Det är nog ett par miljoner, det känns som. Hej Leo, Örn. Jajamän, jag känner igen dig. Ja, det var jättesynd Elias alltså. Hallå Blomen, hur är läget? Kul att se dig, återigen. Amen för fan, nu blev det killstillad två gånger. Ja, det går bra detta boys. Ha. Jag orkar inte. Skulle fan haft 5 kills där egentligen. Den var inte omladdad, nej. Får vi börja där. Lol, att jag träffade han igenom väggen. Elias Discord, Instagram. Där lägger jag alltid upp när jag är live. Hahaha! 250 meter, let's go! Satan, jag ramlade ner. Jag tänkte bara stå där inne också. Fick jag någon av väggarna? Nej, det fick jag inte. Inte mina väggar, men nu var det det. Där kom en. Snack. Hur ska jag komma ner härifrån?
Nej, det gick inte att bygga eller. Siri Piri, jag jobbar inom vården. Nej, jag vill inte ha den AR. Någon som landar här. Han är ju så låg så det är löjligt. Fall damage deluxe! Ja, bro. Det är så vi jobbar på denna kanalen. Har jag någon sån här? Ja, det har jag. Sapsåre! Sapsåre! 190 meter har det gått i. Och de kallar David för snipergrupp. Nej. Han står i typ. Det hade varit träff om inte trädet hade varit det. De mö kan jag säga. Tapp, sa det! Fan vad han studsar och hoppar och har sig. Melonen timer. Han hade P90. Åh, det går så här! 14 kill game! Den vann 10 snipes. Och jag blev killstilad 2 gånger i början.